De kommer hit med drömmar om en dräglig tillvaro. Men mitt framför våra ögon pågår också en kriminell verksamhet som drabbar de allra mest utsatta. Kan vi äska samma person? Med dold kamera kan vi avslöja den brutala verkligheten bakom misären på gatan. Kalla fakta. Start tisdag 12 maj i TV4.